you know, I grew up military, so my father was gone a lot. Elisabeth är uppväxt och fostrad inom en familj som alltid tjänat den amerikanska marinen. Och hennes far har slagits i norra Afghanistan och idag är hon besviken. You know, I think the general Americans will be happy with it. I don't think they'll totally analyze the fact that there are still 70,000 service members still serving in Afghanistan. I Elisabeth krigströtta nation försöker nu president Obama kratta i manegen inför presidentvalet nästa år. För operationen i Afghanistan har skördat fler än 1500 amerikaners liv och kostar varje vecka minst 2 miljarder dollar för ett land redan i kris. America, it is time to focus on nation building here at home. To me it would mean cutting our defense spending drastically and really focusing on here at home, and we're not doing that. Det största motståndet mot det tillbakadragandet kommer härifrån, Pentagon, eftersom försvarshögkvarteret anser att det kan bli svårt att behålla och försvara de framgångar som gjorts på marken i Afghanistan. I'm concerned about any precipitous withdrawal of our troops that would jeopardize the success that we've made. Med talet vill presidenten skicka en signal till USA:s väljare att kriget nu trots allt är på väg mot ett slut. We have put al-Qaeda on a path to defeat, and we will not relent until the job is done. Men i samma stund som presidenten beskriver framgångar vill allt fler amerikaner avsluta kriget. It really happened when my father went to Afghanistan. It became hard for me to think that he was doing something that was good.